Här så handlar det om siffersummor. Så jag ska ta och beräkna siffersumman av talet 231. Siffersumman är 2 adderat med 3 adderat med 1. 2 adderat med 3 det är 5 adderat med 1 det är 6. Och sedan då är frågan, är talet 231 delbart med 3? Och svaret är då ja, eftersom siffersumman är delbar med 3. Är delbar med 3. Så eftersom siffersumman är delbar med 3. Sedan då i C-uppgiften så är frågan, vad är siffersumman till talet 521? Det blir då 5 adderat med 2 adderat med 1. 5, 6, 7, 8. Det är lika med 8. Och är talet 521 delbart med 3? Så då är svaret nej. Eftersom siffersumman inte är delbar med 3. Sådär.